Täby kyrkby är den nordligaste och äldsta kommundelen i Täby kommun. Det var i kyrkbyn som Täby först beboddes. I Täby kyrkby ligger Täby kyrka från mitten av 1200-talet. Täby kyrka är bland annat berömd för sina vackra och färgrika målningar av Albert Målare. Till exempel Döden spelar schack med människan. Bilden kom sedermera att inspirera Ingmar Bergman till filmen Det sjunde inseglet. Varmt välkomna till Täby kyrkby.